Tjenare, lördag kväll, klockan 21.57. Doktor Ringdom är här. Ja, jag var ju präst tidigare i min tidigare video, men det var ju bara på lajban, Lacho Blajban, om man säger va. Det var en norrman som tog illa vis och tyckte att jag häcklade kristna, och varför kunde jag inte göra det med muslimerna? Och det har jag verkligen gjort. Jag har verkligen häcklat muslimerna och så vidare. Så att, men det skiter vi i. Jag kan inte låta bli att göra det här. Jag måste göra det här. Jag känner det. Att, det är ju så här. Det här jävla vaccinet. Jag vet inte om ni har läst och lyssnat på Facebook och på media överhuvudtaget. Att det här vaccinet som, jag vet inte om det är som vi kommer hit i Sverige, men det är ju vaccinet va, som har gett biverkningar utan dess like. Och jag menar, normalt sett så har det ju alltid tagit mellan 5 och 10 år för att få fram ett vaccin mot sjukdomar som har varit cancer och ja, allt på det. Här har det gått med rekordfart, med raketfart. Alltså det har ju inte tagit ett år eller någonting så den här epidemin bröt ut. Och nu håller de vaccin i ett par 10 minut. Och det... Förlåt. Det jävligaste är, tycker jag, att de här medicin... fabrikerna som tillverkar vacciner, de har frånskrivit sig allt ansvar vad det gäller skadestånd och så vidare, om det skulle bli biverkningar och så vidare. Jag vet inte om jag är ute och cyklar nu, men jag har ingen cykel här, va? Men om inte det var i England, tror jag. Det var ett par som hade fått vaccinet och det hade blivit jävligt fel, alltså de hade råkat väldigt illa ut. Med reservation från England, jag vet inte, men det var någonstans i alla fall. Och nu är det bråttom. Nu är det jävligt bråttom med vaccinera folk. Nu tjatar de hela tiden om det här jävla vaccinet som vi ska skynda på nu. Och jag har sagt det tidigare och jag säger det igen. Börja med regering och riksdag. Allihopa de här jävla idioterna som sitter där uppe i Stockholm i det här förbannade huset som de kallar för kammaren. Börja med de idioterna, talmannen och hela jävla högen, oavsett vilket jävla parti det än är. Börja med den här skiten och ge dem sprutor, så bara sprutar de det. Ja, roligt sagt. Jo, så får man se vad effekterna blir. Och jag har ju en önskan om att de utan Sverigedemokraterna då, att de alla de andra får vacciner så de dör allihop. Eller blir förlamade eller vad fan som helst. Ja, att de får sitt straff. För det de har ställt till med. Men det här, och helst Miljöpartiet, Liberalerna, Centerpartiet i första hand. Alltså, och sossarna menar naturligtvis, absolut, sossarna i första hand också. Att de får sig de tiger, de jävla aserna. Nej, då börjar man med befolkningen, då börjar man med äldreboendet och de 70-plussarna. Jag är ju också 70-plussarna, men jag ska inte ta skiten, jag lovar. Jag ska inte ta skiten. Och det ska bli jävligt kul att se konsekvenserna av det här egentligen, för att det är ju ingen som vet. Och varför frånsäger sig då de som har framställt det här vaccinet, varför frånsäger de sig allt ansvar för eventuella komplikationer och följder? Ja, för de vet ju inte vad det blir för effekter av det, därför vill de inte göra det, och det är klart att de inte har skadestånd på halsen. Det kan man ju räkna ut med röven, till och med jag kan räkna ut det. Och jag är inte Einstein, men jag är klok nog att räkna ut det ändå. Men jag kan undra hur det här kommer att gå, alltså. Men jag som sagt, jag kommer inte ta skiten, absolut inte. Och jag läste nyss också att om man ska resa utomlands så är man tvungen att vaccinera sig. Det är också ett jävla hot, alltså. Man ska... Stasi, jävla DDR, kommunisthelvetsparti eller Sverige, kommunistland, tvingar folk att vaccinera sig för att man ska åka utomlands. Det ska inte de lägga sig i. Alltså jag blir så jävla arg, jag blir så trött så...
Men jag hoppas att ni, alltså ni var och en gör ju sådana själv naturligtvis. Ni bestämmer ju själva hur era kroppar och vad ni har för att vätska i era kroppar och i armar och fan vet allt. Men jag hoppas att de flesta bojkottar har väntat att se vad de här effekterna blir. Vad det kommer att sluta med. Tänk om folk blir förlamade, kanske som svininfluensan. De får det här med sömnsjukan och så vidare, men fan vet det, det är ingen som vet. Och så säger han den här jävla grisen Löfven att det är gratis. Det är för fan inte gratis, för jag har betalat det med våra skattepengar, det är våra pengar som vi har betalt med. Det är ett jävla stolpskott, det är arsle alltså. Ja, ursäkta mina svordomar och elände, men jag blir så förbannad när jag tänker på det här Löfven bara. Så att, men börja med de idioterna där uppe, Damberg, hon med Hallengren, Miljöpartiet och allihopa. Börja med de idioterna så får vi se, hon är med skapbot i huvudet, hon med skapbot i huvudet den idioten. Hon, kulturministern, är sånt jävla stolpskott alltså. Man kan undra om det är en skata som man bor i huvudet på henne eller? Ja, skitsamma. Det var allt. Kyning.